Varmt välkomna till Härlöv kyrka och till förinspelad musik i sommartid. Ikväll kommer ni att få möta Jocke Wikström och Maria Bertilsson Panago från Moheda. De ska framföra programmet Min vän, säg det igen. There's nothing in this world I wouldn't do.
Min vän! Mamma! Pappa! Åh, du, min syster! Hej, broder! Mina vänner! Så nära, men ändå så långt borta. Innan covid-19 dök upp visste jag faktiskt inte ens att ordet pandemi fanns. Långt borta, men ändå så nära. Jocke och jag hoppas att musiken och orden ikväll kanske kan ge oss lite tröst, lite hopp, mycket värme. Trots den stora saknaden av fysisk närhet och en kärleksfull kram. Thank you.
en av utmaningarna med att samarbeta med Maria är att hon gör så att jag måste flytta mina gränser utanför the comfort zone. Och det är rätt skönt när det är över. Och det gör också att man ibland får spela musik som är så där oändligt vacker och gripande så att det känns långt in i hjärteroten. Tack. Ni känner igen Evert Taubes Nocturne som Maria själv spelade. Och sen gjorde jag en liten tolkning av The Shadow of Your Smile. The Shadow of Your Smile skriven av Johnny Mandel. Och de flesta av er här är ju tillräckligt gamla så att ni har sett tv-serien MASH. Ja, man kan nicka bara eller ja. Kan jag sjunga det? Känner ni igen? Ja, det är precis. Där är den. Han hette Johnny Mandel som skrev det. Han var också en fantastisk arrangör. Och en av de absoluta favoritskivorna jag har lyssnat på genom hela livet är en platta av Shirley Horn där hon bland annat sjunger Here's to Life. Och hela den skivan arrangerade Johnny Mandel och så skrev han originalmusik till en del av låtarna också. Han försvann tyvärr från jordelivet alldeles nyligen. Minns inte datum, men juni, slutet på juni någonstans. Sen det som gjorde att jag fick kliva utanför min comfort zone där ett tag, det var ju temat ifrån filmen Cinema Paradiso. Och det skrevs av Ennio Morricone. Hur många är det som känner igen det namnet? Nej, men jag garanterar att ni har hört hans musik. Har man någon gång tittat på en Clint Eastwood-film till exempel, så har man hört hans musik. The Mission, en annan sån, finns en väldigt berömd melodi från den filmen som heter Gabriels obo. Nej, inga igenkännande, men det är i alla fall han som har skrivit det. Han försvann tyvärr också från jordelivet i år. Så det här var vår lilla hyllning till Johnny Mandel och Ennio Morricone. Får ni gå hem och YouTubea det sen så att ni kan kolla in. Men det är ju ändå rätt fantastiskt och härligt att leva på den här jorden, eller hur Maria? Ja. Skulle inte du kunna spela någonting på det temat? Kan.
Ju mer man slösar med det. Du menar kärlek? Ja. Ja, och det där ordet älska. Ja, älska, det tycker jag är ett bra ord. Säger du det ofta? Nej. Men jag ska börja göra det nu. Thank you.
och jag behöver ha dig nära. Du måste trösta och beröra. Rör vid mig min älskling, som jag vet du kan. Ingen vet väl bättre än din egen man. Thank you.
nothing stays the same. Now everyone will change. No one stays the same. Comes the old, and mysteries do unfold, 'cause that's the way of time. Nothing, no one goes unchanged. Säger till mig, pappa, du är så konstig.
Jaha, sa jag. Varför tycker du det? Ja, så hade hon en utläggning om det. Och så här i efterhand så kan jag lite faktiskt förstå henne. Hon hade en kompis som hette Viktor. Och Viktors mamma var teaterlärare. Och Viktor och Truls, som hon hette då, lärde Agnes hur man gör på teater när man bråkar och är arg, fast det inte är på riktigt. Och det tyckte jag var jättekul. Så Agnes och jag, vi tränade in ett litet nummer där. Och så gjorde vi det på ICA Stormarknad. Så när jag tog Agnes i håret och ryckte henne fram och tillbaka så här, så trodde ju folk att nu får vi ringa polisen. Men sen började Agnes skratta, så då var det lugnt. Maria, har du gjort något sånt där liksom wild and crazy? Aldrig. Alltså, men du menar? Ja, så där liksom. Typ. Vi har sparat vår allra högsta önskan till sist. Vi önskar att människor vill ha vackra hjärtan och ge dem till varandra.
som kunde flyga över alla sorger, alla besvär, lätt bland månen liksom svalor, ovan vår jord, nära vår sol. Jag gör som en flyger i min tanke, flyger över allt som gör en trött. Jag tror att den vill ha vackra vingar för att flyga till varann. Så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.